valpar. Äventyrsbukten behöver vår hjälp. Det är dags för Paw Patrol! Tack för att ni skyndar er hit. Det här är vårt uppdrag. Borgmästare Rospigs Paw Patrol-dag börjar snart, men det har inträffat en olycka på bron. Vi måste fixa det. Kom igen! Hej på dig, valpen! Innan vi startar äventyret behöver vi träna lite. Då sätter vi igång! Vi börjar med uppvärmning. Du kan röra dig genom att använda den här. Bra jobbat! Bra jobbat! Vi måste träna hårt för att klara våra uppdrag. Nu ska vi lära oss hur man hoppar. Du kan hoppa genom att använda den här. Bra jobbat! Okej! Nu övar vi på att hoppa. Hoppa runt nu! Fortsätt hoppa! Bra jobbat! Titta! Valpgodis! Det är dags för mellanmål! Försök samla in några valpgodisar. Samla in valpgodis. När du samlar in valpgodis fylls belöningsstapeln. Samla in så många valpgodisar du kan för att få belöningar. Bra jobbat! Bra jobbat, valpen! Nu är du redo för ditt äventyr! Härmed är Paw Patrols specialutbildning avslutad! Nu väntar äventyrsbukten på dig! Det ser ut som att det har skett en olycka på bron. Och det finns godsaker överallt! Paw Patrol-dagen börjar snart. Och borgmästare Rospigg behöver de där godsakerna. Vi måste städa upp den här röran så att festivalen kan fortsätta. Paw Patrol, nu kör vi! Närma dig bron och ställ dig på uppdragscirkeln. Du kan följa tassavtrycken för att hitta ditt mål. Om du går vilse kan du hitta mig genom att leta efter min ikon. Bra jobbat! Tack för att ni skyndar er, valpar. Vi måste hjälpa till med att lösa det här problemet. Det är massor av människor som blockerar vägen. De kanske letar efter godsaker. Vi måste be dem att flytta sig så vi kan städa upp på bron. Chase, du kan använda din megafon. Kan du se uppdragscirkeln? Det är här du kan använda varje valps förmågor. Ställ dig i uppdragscirkeln och tryck flera gånger på symbolen du ser för att använda din megafon. Ställ dig i uppdragscirkeln och använd den här för att fylla framstegsstapeln. Lysring alla invånare i Äventyrsbukten! Godisförsäljningen är för tillfället stängt! Bra jobbat! Okej! Nu är folkmassan borta och vi kan flytta på godisbilen. Chase, vi behöver vinschen på din polisbil. Det är dags att byta till ditt fordon. Tryck på den här för att växla till din valps fordon. Bra jobbat! Okej, låt oss nu flytta lastbilen ur vägen. Närma dig uppdragscirkeln. Och tryck flera gånger på symbolen som du ser för att använda vinschen. Närma dig uppdragscirkeln och tryck flera gånger på symbolen som du ser för att använda den. Följ med mig!
Närmare upp, bra jobbat! Bra jobbat! Wow! Det ligger godsaker överallt! Dags att sätta igång med den där godsakshögen! Borgmästare Rosbygg kommer behöva alltihop till festivalen som hon planerar. Till det här behöver vi Rubble. Välj honom genom att öppna valpmenyn. Välj nu Rubble. Tryck på den här för att ta fram karaktärsmenyn. Bra jobbat! Hej Rubble! Grävskopan på din bulldozer kommer göra susen här. Närma dig uppdragscirkeln och tryck flera gånger på symbolen som du ser för att använda den. Närma dig uppdragscirkeln och tryck flera gånger på symbolen som du ser för att använda den. Ett problem mindre. Rubble på direkten. Bra jobbat. Bra, du lyckades. Tack vare dig är vägen fri. Och det verkar som om några av stadens invånare har hjälpt till genom att samla in de återstående lådorna. Bra jobbat allihop! Kom ihåg att kontrollera valppaden då och då när vi är ute på uppdrag. Det här är valppaden. Du kan hitta användbar information och tillgänglighetsalternativ här. Varje sida kommer visa dig något nytt om dina äventyr. Och en annan spelare kan hoppa in i äventyret när som helst med hjälp av den här. Nu är uppdraget slutfört på patrull. Kom och prata med mig när du vill påbörja ett nytt uppdrag. Oroa dig inte om du inte ser mig. Följ bara Rider-ikonen tills du hittar mig. Resten av staden behöver också vår hjälp. Du kan prata med stadens invånare och acceptera deras önskemål om hjälp. Det finns även en massa häftiga föremål och roliga aktiviteter som du kan interagera med i världen för att samla ännu fler valpgodisar. Okej, det är dags för nya äventyr för Paw Patrol. Uppdrag slutfört. Tack för att ni kom så fort, valpar. Idag är sista dagen för alla förberedelser. Borgmästare Rosbygg anordnar en festival. Alla invånare i Äventyrsbukten kommer att samlas för att fira Paw Patrol. Det kommer att bli superkul. Förberedelserna inför Paw Patrol-dagen är nästan färdiga. Låt oss gå och hjälpa borgmästare Rosbygg med de sista förberedelserna. Paw Patrol till festivalen! Nu kör vi! Everest! Bra jobbat! Rider! Borgmästare Rosbygg, vad är det som har hänt? Äventyrsbukten upplever just nu sitt allra svåraste ögonblick någonsin. Alla affischer för Paw Patrol-dagen har försvunnit. Vittnen sa att det var katastrof, kattungarna. De springer iväg med festivalaffischerna. Vi måste se till att hitta dem var de än är. Kom och ha kul på katastrofdagsfestivalen i Lömskedalen. Den roligaste och katatastiskaste festivalen i hela världen. Nej, i hela universum! Vi måste lösa det här, valpar! Uppdrag slutfört. Titta! Du låste upp en baseballkeps. Du kan använda upplåsta dräkter och fordonsmärken här. Prova att sätta på din nya baseballcaps på valpen. Karta.